5, 4, 3, 2, 1, start. Höger 3,50. Vänster 4, nu på 3 över krön, halvlång 40. Höger 4 över krön, nu på 2 plus. Och vänster 2 plus. Nu på 80. Höger 5 över lyft, 100. Vänster 4 nu på 3. Och sen höger 2 plus. Bra. Vänster 3 plus förbi vägskäl 180. Vänster 5 och höger 4 plus 60. Krön 30 och höger 3 plus. Nu på minus. Till vänster 3. Här till höger 3 över krön 80. Sten in och ej vänster 4. Lång nöj på 3 minus och höger 4 halvlång 40. Och vänster 4 40. Och pass vänster 3 plus över krön smal 60. Och vänster 5. Vänster 5 och höger 2 30. Vänster 4 över krön halvlång. Och höger 1 i vägskäl 50. Här. Bra, attack. Stick på. Vänster 5 över krön 60. Och vänster 2 plus. Och här 2 plus. Och höger 4 plus till pass. Vänster 2 plus lucka. Vänster 2 plus lucka här. Höger 5 nu på 4 plus. Och vänster 2 plus halvlång. Och höger 3 nu på 2 plus 100. Här. Och höger 2 plus smal 40. Och vänster 260. Och vänster 3. Höger 4, 30. Och pass vänster 2 nu på, vänster 4 nu på 2 plus. Sten in och här, nu på 2 plus 60. Och höger 2, 50. Och krön i vänster 3 plus. Och höger 4 plus halvlång. Och vänster 3. Och höger 3. Och vänster 4 plus halvlång nöj på 3. Sen in och vänster 4, 80. Och vänster 2 plus halvlång här. Till höger 3 plus 80. Och ligg på. 80. Och höger 4 halvlång. Till vänster 3 halvlång. Till höger 1 i vägskäl. Halvlång. Till höger 1 i vägskäl. Hinder in och ytter 40. Här. Och vänster 2 sen, vänster 2 här 60. Höger 4 30 och vänster 3 60. Vänster 3, kommer här. Ta lugnt. 60 och pass höger 3 över krön i vänster 3. Ja. Vänster 3 smalt 60. Och pass höger 2 trångt.